Om det hade varit vanliga tider, då hade vi kanske haft en fest här i vår kyrka, en karnevalsfest igår, tisdagen, dagen före askonsdagen. Och kanske hade det varit ordentlig karnevalstämning också förstås runt om i Latinamerika, där man har haft mycket fest och glädje precis dagen innan fastan. Men om allt detta försvinner, festen och glädjen och gemenskapen, om allt detta försvinner, ja, vad blir det kvar då? Fastetiden. En tid att fundera och reflektera. Att i bön fördjupa vår relation med Jesus Kristus. En fördjupning som inte bara leder inåt i våra egna hjärtan, utan också som leder utåt. Att med våra hjärtan få följa Jesus på de vägar där han vandrar. Genom kaos och villrådighet, sorg och förtvivlan. Fastan, en tid att öva oss i medmänsklighet, att i våra relationer till andra människor känna och visa solidaritet. Jesus som stannar upp där människor lider av umbäranden och smärta. För vår skull, för världens skull och för Guds skull så gör Jesus vandringen upp till Jerusalem. Fastan, en tid att ta tillvara på olika vis och få mötas. I vår församling så har vi möjlighet att mötas under 5 tisdagar under fastan. Då vi samtalar via Zoom om Maria Kirchens nya bok När jag bröt mot buden. Så anmäl er gärna till Marianne så får vi mötas och samtala om fastan. Askan, som är symbolen för vår dödlighet, för vår djupaste smärta och förtvivlan. Och vi tecknar ett kors i hopp och i tillit och i längtan till att livets Gud bär igenom allt det som är svårt. Fastetiden i vår tradition är ju också att få dela med sig och visa solidaritet. Ja, precis. Och i år så handlar fastekampanjen om, eller rubriken är Under samma himmel. Att coronapandemin gör att många människor lider nöd i brist på mat och annat. Så swisha gärna pengar till Svenska kyrkan, Akt Svenska kyrkan, numret. Det står här nere eller uppe i bild. Så var gärna med och bidra. Jag tycker att vi läser en bibeltext. Ja. Och den är från Matteus evangeliet. Jesus sa: när ni fastar, ser du inte dystra ut som hycklarna, som vanställer sitt utseende för att människorna ska se att de fastar. Sannoliken, de har redan fått ut sin lön. Nej, när du fastar, smörj in ditt hår och tvätta ditt ansikte
så att inte människorna ser att du fastar, utan bara din fader i det fördolda. Då ska din fader, som ser i det fördolda, belöna dig. Må Gud välsigna dig med obehag inför enkla svar, halvsanningar och ytliga relationer, så att du får leva på djupet av ditt hjärta. Må Gud välsigna dig med vrede över orättvisor, förtryck och utsugning, så att du kan verka för rättvisa, frihet och fred. Må Gud välsigna dig med tårar att fälla över dem som drabbas av lidande, övergivenhet, hunger och krig, så att du kan sträcka ut handen och trösta dem och förvandla deras smärta till glädje. Och må Gud välsigna dig med tillräckligt mycket dåraktighet för att du ska kunna tro att du kan få betyda någonting för världen, så att du kan göra det andra hävdar är omöjligt, för att komma med rättvisa och godhet till alla våra barn och fattiga. I vår Herre Jesu Kristi namn. Amen.